Nej, men det är så ont. Nu kommer en tår här. Det bara växer i min mun. Nej. Jag kommer inte klara det här. Hej på er. Idag är det dags för oss att testa starka nudlar. I den här videon ska jag och Bea äta ett gäng starka nudlar. Det är 7 olika sorter med 7 olika smaker och styrkor. Vi börjar med de svagaste och ska försöka ta oss till de allra starkaste. Nudlarna kommer att presenteras inför respektive omgång, men ni även kommer att få reda på styrkan mätt i Scoville-grader. Och Scoville är då en enhet för att mäta den upplevda hettan. Om det skulle vara så att man inte klarar mer, då får man erkänna sig själv besegrad och först då släcka hettan med hjälp av mjölk och yoghurt. Är man fortfarande med i gamet, då får man bara vända sig till vatten. Och det är först efter att omgångens nudlar är uppätna. Nu kör vi. Målet är för mig, så orealistiskt mål, att slå dig. Målet för mig är att komma i mål. Nudel 1, låt oss. Okej, det är starkt. Men jag tror jag kommer klara det här i alla fall. Det här är inte som steg ett. Det här är helt sjukt i huvudet. Den här är dock fine, så länge den inte så här går i fel strupp. För då är man, precis, då är man. Den här är dock sjukt god. Till slut så kommer vi sitta helt höga på spice. Men snälla, jag tror jag sitter hög på spice redan nu. Alltså, höga på spice. Det är verkligen också. Du var det inte nog med. Nu är det fine, det var första tuggan som var såhär, ah, okej, det var lite så. Faktiskt, det blir enklare. Den här ser så starkare ut. Gud, alltså vi kommer också vara så fucking mätta vid sista nudeln. Ja, vi... Ja, den var god. Det händer liksom ingenting i början. Och sen bara sväljer så bara. Ja, verkligen. De här var faktiskt jättegoda. Är det bara jag eller är de här inte lika starka? Jag tror det bara är du. Alltså, det växer för mig. Om jag slutar äta, då blir det bara så här. Nej, men det är... Mördar mig. Alltså hjälp. Gud. Nu gör det jätteont. Det gör verkligen ont. Oh, gud. Nej, men det är så ont. Man vill ju gråta. Jag mår så dåligt. Och jag sa att de här var enklare. Ta tillbaka. Mår du skit? Jag får ju panik nu. Vill du ha mjölk? Tror jag tappar ut? Gumman, det verkar så. Jag vill, men jag kommer inte göra det. Alltså min mage går under. Gumman, ditt rövhål kommer gå under ännu mer. Skål, gumman. Carbonara. Jag känner typ ingenting. Nu vill du inte jinxa det här. Men den känns inte lika stark. Nej. Nej, den känns enklare. Den var god. Men den smakar typ inte så mycket, eller? Den smakar inte så mycket och nudlarna är annorlunda, vilket jag inte tyckte om. Men nu tror vi liksom att det här är nivå. Det här är nummer 3, ja. Det här borde vara första. Ja, det här borde verkligen vara första. Det här var som en liten paus. Nu är det ett ganska stort liksom hopp ifrån, vad var det, 2007, 2006 var förra nudlarna på Scoville-skalan. Och nu blir det 3800, så jag menar det är ändå en liten så. Ska vi liksom dra igång? Ta tjuren vid hornen som man brukar säga. Fan, vad kul att ta ner den här måste ju bort. Tjuren. Varför känns det som att det var jättemycket den här? Ha, det är så mycket sås! Gud vad god. Var är hettan? Jag känner inte hettan. Inte heller, jag är jättenervös. Snart kommer problemet med att jag är mätt istället. Den ska vara 3800 och osten skulle vara 2600, men osten fuckar mig. Ja, det känns lite den här skalan. Vem har gjort den? Det var lite underwhelming faktiskt. Nu känner jag dock att det börjar komma här. Hetta men alltså, jag är verkligen fine efter mig. För mig är det första, eller fortfarande de första som är bäst smak. Ja, faktiskt. Men curryn var jättegod.
då... Då äter vi det. Då äter vi det. Jag är bara inte redo, alltså... Nu kör vi. 1, 2, 3. Hej då. Det går. Varför är det inte starkt? Jag försöker bara hålla lugnet. Jag försöker sitta här och bara andas djupa andetag. Och ta en tugga i taget. Det är nästan så att jag börjar liksom bli misstänksam här. För att de här... Jämfört med ost, helvetet. Man vill ju gråta. Hade jag satt de här lite i fel strupe eller ätit dem på ett annat sätt, då hade jag dött. Vi kanske bara lärt oss äta. Är vi barn eller? De, ja, nej. Jo, okej, okay, så alltså, fuck. De kommer ju alltså. De kommer ju sakta med säkert. Okej, okay, det gör de. Hallå. De här var inte som kudden. Nej, de här kommer och bet lite. Den är där och brinner i käften, men det är liksom inte outhärdigt. Alltså det känns ju i kroppen. Det luktar liksom fucking spicy death hot habanero in your ass. Jag vill inte ha det här. Ser du på den här? Kolla på den här. Det ser ut som att man äter den så bajsar man ut en chili. Taktiken är ju andas. Swallow and chug. Taktiken för mig är andas lugnt och tänk på att det inte är starkt. Tänk på glada tankar. Är den här jättestark? Den kryper ju. Den gör ju det. Jag tänker krypa. Fuck, okej. Okay. Nu tar vi det lugnt. Så att det på något sätt ska hjälpa. Verkligen som att styrka bara, okej, men vet du vad? Du tar det lugnt, jag tar det lugnt. Jag tycker om smaken dock. Gud, det vattnar som med mun. Den här är verkligen... Man har bara lärt sig så här. Alltså, kommer jag klara det här? Jag svettas kring mina ögon. Men ju längre man väntar, ju värre blir det. Får man panik, det är då man inser att det är panik. Hjälp mig. Det är bara så ont. Du får tappa. Jag får vad jag vill. Jag får vad jag vill. Det bara växer i min mun. Nej. Jag kommer inte klara det här. Gud, det kommer i vågor. Men va? Hallå? Jag är lite chockad. Det börjar typ chilla i min mun nu. Kul för dig. Jag klarade det där, förlåt, men man såg ett tag där att jag var nära på. Men jag var helt reda på att du skulle bara nope. Men din teknik är ju ta det lugnt. Min teknik är alltså. Det här är den som folk gör såhär mukbang, såhär spicy noodle mukbang och såhär spicy noodle challenge. Det är ju ofta med de här. Känner vi oss mentalt och fysiskt förberedda för hot chicken flavor ramen gånger 2 spicy. Oj. Ah! Nej, alltså okej. Okay. Den här brinner. Känner du inte? Känner du inte? Inte än. Åh nej, nu svalde jag. Åh nej. Eller? Alltså jag... Jo. Jo du. Fuck. Hallå eller? Den här. Känner du inte? För mig är du starkast. Du är ett lamslagen. Ja. Are you dying? Den kom ju också... Jag känner det under min tunga nu. Jag vet. Det är som att jag har ett sår i min mun. Jag känner mig så kaxig och sen så inhalerar jag allt och sen så slår allt mig på den här samma gång. Det sitter i min hals. Åh jävla satan i gatan. Du är ju typ klar. Jag vet inte om jag kommer klara det. Nej. Alltså... Nu är det i princip så att måste det ner i min mun. Hur dåligt vill man må? Hur dåligt vill man må? Så känner jag. Nu kommer en tår här. Undrar om jag tappar ut nu faktiskt. Jag gråter. Jag tror jag säger hejdå. Alltså jag tror att jag gör det. Jag måste ha yoghurt. Varför ska jag ha mjölken eller? Allt slog på den samma gång. Men det var tur att det var efter jag var klar. Jag klarade den här skiten. Jag vill säga att jag verkligen försökte. Nu känner jag mig dock besviken för att jag inte pushade through. Det är inte värt det. Nej, för att det gör ont i allt. Det här ögat slutar inte rinna.
Det går liksom inte över. Att vi klarar oss till sista nivån. Det är sjukt. Jag känner mig marbultad. Drained. Ja. Jag är så all up in my own mind och bara, det är så starkt så jag kan inte tänka på något annat. Och man så här säger saker och så känner man bara, oj, det där var inte exakt vad jag ville säga. Men man orkar inte säga om det. Så man bara, vet du vad, det där får vara vad jag säger. Exakt. Det måste vara allt för idag alltså. Men det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt om den och att ni har blivit underhållna av att vi har suttit här och lidit. Ja, det här har verkligen varit tortyr. Bea ska ha för sina beskrivningar om ni vill kika in henne och allt sånt där. Tack för att du var med idag och utsatte dig för det här, snälla någon. Puss och kram. Stay flawless. I love you. Bye.